Okej, Axel Nordström, tillbaka i Luleå efter ett extra långt sommarlov nu på grund av corona. Hur känns det att vara hemma igen? Det känns jättebra. Man har gått och väntat lite nu på att få komma upp och komma igång ordentligt med träningen och med grabbarna och få lite rutiner igen. Så det känns jättebra. Hur har sommaren varit? Den har varit bra. Den har varit, som du sa, den har varit lång. Men det har varit bra. Vi har spenderat mycket tid med familjen och ja, men det har varit skönt. Och som jag förstår så driver du en basketcamp nere i Uppsala också. Kan du berätta? Ja, det är jag, Manos Nakos och Arne Sekovic som... det här blir tredje året nu som vi kör en camp och det var på väg att dö ut lite grann. Det var ingen som tog tag i det där för 3 år sedan. Så att vi tog tag i det där och det har varit jättebra. Det har varit jättemycket kids som har velat gått på läget och det har varit superroligt. Nu när du har gjort en säsong i BC Luleå, hunnit smälta den lite grann. Hur ser du tillbaka på första säsongen? Nej, vi hade jättekul. Det var en superbra grupp. Vi hade jättekul på alla träningarna och vi kämpade bara tillsammans. Så att jag ser tillbaka på den med bara bra vibbar och jag vill köra en lika bra säsong i år fast ja, snäppet bättre och vinna ännu mer matcher. Så att fjolår var jättebra och jag är extremt laddad på en ny bra säsong. Ja, bra säsong som du säger, den avslutades för tidigt men vi hann med att vinna en Svenska Cupen-titel. Vad betyder det för dig? Det betyder jättemycket, det var min första riktiga titel på seniornivå. Och, men det är alltid kul, jag menar, vi är här för att vinna. Och, det är klart att det är kul att vinna liksom. Så att, men det var synd att vi inte fick gå hela vägen och jag tror verkligen att med det laget vi hade och speciellt på det sättet vi spelade i slutet så tror jag att vi hade haft alla chanser i världen till att gå hela vägen och vinna SM-guldet. Så att, ja, det var surt men det var jävligt skönt med den här vinsten också. Med tanke på hur världen har sett ut nu det senaste halvåret, hur sugen är man på att komma igång med basket igen? Otroligt sugen, alltså man har ju levt in lite, man vet inte hur allting kommer bli och det här med publik fram och tillbaka och allting. Så att, men vi som spelare, vi får liksom sköta det som vi kan sköta och träna på och vara förberedda sen när säsongen startar. Så att, det är klart att det är lite luriga tider men så är det för alla liksom. Så att, men det känns ändå bra, det känns kul att vara här, det känns kul att komma igång ordentligt nu. Och familjen och barnen har tjatat om att komma upp igen liksom, till kompisar, till förskola och skola och grejer. Så att, jättekul att vara här. Vad förväntar du dig av år 2 då? Precis som jag förväntade mig när jag kom hit förra året. Alltså, det ska vara liksom en hög standard på allting som vi gör. Och jag menar, jag förväntar mig att vinna. Alltså, jag kommer hit för att vinna. Jag förväntar mig att vi ska ha ett bra lag och det känns verkligen som att vi kommer ha det. Så att, förväntningarna är höga och sen gäller det att leva upp till det också. Vad betyder det för dig då som spelare personligen när du är inne i rullarna nu så att säga? Du har ett år på nacken i Öqvists system, du kan stan och hela den där biten. Vad betyder det? Det är klart att man blir bekvämare i kläderna. Samtidigt, jag är en sån person som spelare som har ganska höga förväntningar på mig. Och jag vet att sen fjolsäsongen så kan jag levela upp några nivåer också. Så att det är klart det är skönt. De här enkla bitarna är liksom avklarade med att känna in alla personer och allting runt omkring. Så att det gäller för mig nu att bara ta ytterligare steg, hjälpa laget ännu mer och ja, det känns jättebra. Tack så mycket. Tack.